matchen igång. Det är första kvartsfinalen i bästa sju matcher som gäller. Karlskoga gästerna i vita tröjor. Nu får han rädda med höger benskydd. Och då kommer Södertälje 2-1. Titta höger, ja. Titta höger. Och så vilken räddning han tar den där. Jo då, han är på den där. Pitkinen till Halestam och så är det bra försvarsarbete också. Marcus Eriksson skjuter, tar på täckande Karlskoga-spelare. Eriksson i vänsterposition här. Norrby skjuter. Och den går inte bara för det är stängt. Och gick det där med Karlskoga-spelare? Aj, aj, aj. Ja, den studsar rätt. Här kan det bli någonting då. Ja, där sitter Stelio Matthews. Sätter lite den i pucken. Och Södertälje tar ledningen. Det tog lång tid. Det är Pintgren som dör. Så studsar den rätt till slut. Och så hamnar den ännu mer rätt då för Stelio Matthews. Inte var med förra matchen alltså. Nu är han med och där sitter! Det är mål! Vi har 1-1. Albin Eriksson är det som drar till. Jo då, i det bortre krysset. Rappt och snabbt och lite överraskande. Inget jubla för första gången ikväll. Ja, då hinner han inte med Thomas Scholl och då båda målvakterna släppt in varsitt mål i matchen. Och det är tidigt kvitterat i Scania-rinken då i den tredje perioden. Och då är det Pischtek, jag nämnde honom som straffspecialist. Vad gör han nu då? Vilket läge i matchen för att avgöra. Men det gör han inte, det är fortfarande 1-1. Men det gick inte Scholl på den här gången. Skott från Larsson. Stannar av Otto Stenberg i nästa läge. Nu kan man etablera det här 5-4-spelet. Stenberg. Där kommer skottet och den går in. Det kommer ett avgörande. Och Karlskoga vinner matchen. En bortaseger i första matchen. Här han drar till på det där sättet. Larsson spelar fram. Onsdag klockan 19 match 2 i denna kvartsfinalserie.